Kurs mot stress och utmattning. Det är till och med mer omfattande än vad det låter. Och det här är inte en vanlig kurs, inte som de kurserna man kan gå på vårdcentralen. Stress, stresskurs tio gånger och så ska man klara sig själv sen. Det här är mycket, mycket större. Det här är ett sätt att få kontroll över sin vardag samtidigt som den pågår. Det här är ett sätt att lära sig strategier för återhämtning, stresshantering på ett helt nytt sätt och, och hur man skapar då en hållbar vardag så att det inte bara fungerar okej okay under tiden som man går kursen utan att det även håller sedan. Då. Och då måste man ha ett antal grejer klara för sig. Man måste se till då att eh, vi får en strategisk kontroll över vardagen så att vi jobbar mycket med att hantera belastningen och, och hela tiden få in återhämtning under kursperioden. Vi ser till att eh, det kommer mer insikter och kunskap om vart de här grejerna kommer ifrån. Varför reagerar jag som jag gör? Varför tänker jag på vissa sätt i vissa situationer och, och hur kommer det sig att jag alltid gör om det jag vet? Kanske inte är bäst för mig. Det är reflexmässiga ageranden och beteenden som är rotade långt bak i tiden som vi kommer att titta på. Det är också väldigt viktigt att ha koll på sig själv och få koll på sig själv. Så den personliga utvecklingen, vem är jag? Vad vill jag med detta livet, mer eller mindre? Hur vill jag ha det? När det handlar om stress och utmattning så är det ofta så att, att man har kört på bäst man har kunnat och livet har bara hänt. Och så är man inmålad i ett hörn och det är bara en massa måsten och press och saker överallt. Och ju längre tiden går, desto mer Ska vi säga, trycks personligheten bort. Va? Allt det här fina, goa, mysiga, vackra. Det blir mindre och mindre värt för att man måste ju kämpa hårdare och hårdare med att hantera den stressiga vardagen och liknande. Och när vi ska lösa en situation som har blivit stressbesvär, antingen om det håller på att bli en utmattning eller om det redan är det eller har varit det. Då måste vi ha tåg i personen bakom problemen. Vi måste veta, vad vill människan? Vad, vad tycker man om? Vad tycker man inte om? Eh, vad tycker man är okej? Okay, vad tycker man inte är okej? Okay? För ska vi lära oss att sätta gränser och liknande, vilket vi kommer in på också i kursen, ska vi börja stå för våra behov, och börja ta för oss våra behov, ja då måste vi veta vilka de är. Då, då klarar vi oss inte längre med att hänga på alla andra. Va? Och Den tredje delen i kursen handlar om konkreta verktyg och strategier och då blir det lite mer hands-on, lite mer pappers... Eh, listor och, och strukturer och rent konkreta verktyg för att då få till den här strukturen i vardagen. För att lära sig att bryta ner automatiska tankar som inte alls är rimliga i, i situationen. Få ner känslorna när de är för stora. Hantera situationer som, som är svåra med inom relationer och liknande. Där kommer alla färdigheter in i bilden. För det är ju så här att Jag skulle kunna lägga upp alla verktyg som ni behöver här för att bygga ett hus, men inte säkert ni kan bygga det huset ändå. Det kanske är så att ni inte vet hur man gör. Ni saknar färdigheter och använder verktygen. Där kommer jag in i bilden. Jag kommer hjälpa er. Både med nya verktyg, med färdigheter att använda de här verktygen och kunskap om när det ska användas, hur det ska användas och vilken omfattning det ska användas. Så även om man har gått massa kurser innan, även om det här är första gången, så kommer alla att få ut någonting utav detta. Och De som har gått kursen tidigare de vittnar om att det har väldigt, väldigt stor effekt. Det är en intensiv period. Det är därför vi träffas varannan vecka, för det händer väldigt, väldigt mycket i huvudet efter en sån här sittning. Som den är i och för sig bara 60 minuter, men det är gott och väl. alltså. Det kommer att sätta igång så mycket kugghjul som ska leda oss framåt. Och så tar vi vid detta 14 dagar efteråt och så följer vi upp hur det har gått, och vad som har hänt och för lite diskussioner där och sen så går vi vidare på nästa fas. Så den här kursen, den här kan jag verkligen rekommendera. Den här hade jag gått om jag hade haft besvär med det här och inte jobbat med det. Så hade jag tyckt att det här var en smart grej. Och det är också så att, att det är tredje eller fjärde året vi kör den här varianten. Och det är ganska många som har gått igenom den tidigare. Och man får väldigt stor effekt på ganska kort tid. Så tre tillfällen, en timme per gång och så blir det är lite hemuppgifter och så emellan så att vi håller igång det vi har börjat att snacka om. Så anmäl här nere och så hoppas jag att vi ses snart. Ha det Hej hej!